God morgon lördag och hej vecka 36. Jag byter vecka på lördagar, så idag går jag in i vecka 36 och det känns helt sjukt att jag har kommit så här långt. Alltså, herregud. Det står i apparna att bebis är lika stor som en honungsmelon nu och väger ungefär 2,6 kilo. Så han är liksom typ klar, alltså han skulle kunna komma ut nu. Typ helt utan problem. Det känns så skönt. Jag blir andfådd så fort jag pratar. Idag är det som sagt lördag och det ska bli en så mysig och bra dag idag. För idag har en av mina bästa kompisar bjudit med mig på spa. Åh, så himla snällt. Så vi ska till Centralbadet här i Stockholm. Jag har aldrig varit där, men hon har varit där flera gånger och tycker att det är skitbra och det verkar väldigt nice. Ni vet ju hur mycket jag älskar spa och jag älskar ju att bara vara i vatten nu med min bäckensmärta och att liksom vara på spa i varmt vatten. Nej, men alltså det kommer bli så skönt. Oj, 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 vad jag är taggad. Gud, jag behöver verkligen det här. Så ja, jag ser verkligen, verkligen fram emot. Jag ska dra alldeles strax och sen kanske vi hörs när jag kommer hem, för jag tänker att jag vloggar ingenting där på spot liksom. Så vi hörs sen. Jag tänker att jag ska passa på att visa er vecka 36 magen också. Ja, shit alltså. Den börjar verkligen bli stor. Hallå. Här ser ni. Min bästa vän pilotspollen sitter på den hela tiden nu för tiden. Försöker hjälpa bebis att fixera sig, för han hade inte gjort det sist vi var och kollade. Men jag tror kanske han har gjort det nu faktiskt. Här står vår fina vagn som ni kan få se lite mer sen. Och där uppe står babyskyddet med sin isofix som ni måste gå ner och installera. Ja, snart är han här hörni. Jag är på väg och ska hämta upp Anneli och Elin, Hannas kompisar. Det är så här, backstory. I kanske 7-8 veckors tid så har vi försökt att planera någonting för Hanna. Alltså en baby shower. Och det har varit en väldigt stor utmaning. Eftersom att Hanna har varit hemma så mycket och liksom jag jobbat hemifrån och liksom vi har varit mycket med varandra. Men nu så har vi äntligen styrt upp och så. Så att nu har vi... ja, jag kan inte prata. Jag är så nervös. Okej, okay. Get it together now. Så jag är på G i alla fall. Vi ska... Så vi har haft lite möten och sådär. Jag, Hanna... Alltså Hannas kompis Hanna, då, såklart Elin och Anneli och Matilda också. Så vi har styrt upp, vi ska ha en baby shower idag. Och Hanna har bjudit ut, nu blir det lite weird för att nu säger Hanna Hanna, men Hannas kompis Hanna har bjudit ut Hanna på lite spa idag. Vilket hon sa att hon hade fått i present och då tänkte hon att ja, men jag bjuder ut Hanna på det liksom. Så nu så är de, nu har hon åkt iväg på spa. Kommer vara borta hela dagen. Och sen kommer vi under tiden styra upp hemma. Och ja, men fixa liksom så att hon kommer hem till en stor surprise. Så att ja, oh, shit. Men jag tror att det ska gå bra i alla fall. Jag tror att allting är på banan hittills i alla fall. Och vi har liksom fixat med hundvakt och det är liksom allting runt omkring. Så precis, nu är jag på väg som sagt en gång och hämtar upp dem och vi ska fixa lite grejer och handla lite och så. Sen tillbaka till lägenheten. Så ni får hänga med. Oliver. Riktigt. Vi behöver det. Ja. Vi kör. Följ med. Ja. Muy importante. Nu har Elin joinat oss också. Hallå! Så nu sitter vi här. Vi har precis köpt lite lunch som vi ska ta med oss från Holy Greens. Det behövs också. Vi behöver också... Lite vitaminer igång. Exakt. Exakt. Lite energi.
Då är tårtan med. Ja, det har jag. Känner du dig stressad, Robin? Är du stressad, Robin? Men det är skönt att vi har typ fått klart, alltså, att vi har handlat allting, att det är klart liksom. För nu är det bara att liksom, ta upp och pynta och sådär. Vi har ju några timmar på oss. Ja, alltså, har vi allt fika. Vi har ställt i ordning hur mycket som helst. Oj, oj. Tror du det räcker, eller? Nej, det är sant. Vi har också så här stor tårta där ute. Ja, exakt. Ja! Vad är det? Jajamän. Olle också. Nej, han får inte vara hemma själv. Mm. Oh, stor magen är ni. Ja, det är jättestor. Oj, vad skickar du? Vad bra att du är avtalet. Vad tror du? Finns lite fika, Alva. Ska ni gå in här? Ja, hej. Hej. Förvånad. Det är så mycket. Ja, det är så mycket. Oj, vad vi har väntat. Ja, men det ska liksom komma där. Vi hade inte kört igen, ja. Nej, det är inte.
Så där. Det var det. Alla har gått. Nej, men jag är så chockad över det här. Det här, jag inser nu att jag har aldrig blivit så här överraskad så här förut. Nej. Alltså det här är nästan som någon har gjort för mig. Jag är så jävla chockad över att alla har kunnat lura mig också. Och du har inte misstänkt någonting? Alltså jag har inte misstänkt ett skit. Nej. Det är så roligt. Det har varit så svårt att styra upp där. Det har varit... Ja, för jag har ju liksom trott att Robin har varit på jobbet idag. Ja. Så. Exakt. Så jag tog... Och att mamma och pappa... Jag visste ju att mamma och pappa var här, för de var ju hundvakter till Rio. Mm. Så jag... Ja, men jag trodde ju att de skulle vara här. När jag och Hanna kom tillbaka och vi skulle typ ta en kopp kaffe med dem. Och sen skulle vi chilla. Nej, precis. Nej, det är så sjukt. Ja. Och att hela den här spa-grejen också var påhittad. Mm. För Hanna hade ju lurat mig att hon fick det här i födelsedagspresent av sina föräldrar. Till henne och hennes kille. Men att hennes kille inte kunde för att han hade en viktig fotbollsmatch idag. Mm. Men egentligen så hade ju hon fixat det till mig. Alltså det känns ju helt sjukt. För det var typ så 2 månader sedan hon frågade mig om det. Ja, det har varit mycket lögner. Det känns nästan lite läskigt att ni kan lura mig så mycket. Men det har inte varit lätt. Det kan jag säga. Alltså jag är så tacksam. Jag kan inte fatta att jag har så fina vänner. Och så fin du. Ja, jag är så glad. Klar du skulle ha den här. Det känns helt sjukt. Mm. Jag känner mig så rörd och så tacksam. Alltså, det är helt otroligt. Så att, alltså, det trodde jag inte. Nej. Ja, men så fint. Vad säger man? Ja, vad säger man? Tack. Kan jag säga till dig i alla fall. Mm. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Det känns helt sjukt. Så, ja, det blir lite en surprise-video. Deluxe. Ja, jag har aldrig blivit överraskad på det här sättet förut. Och allting gick i lås också. Det känns helt och allting gick bra, allting flöt så på. Så många kom hit. Ja. Och att de hade fixat, alltså ni såg ju mycket fika och grejer de hade fixat. Ja, oh, shit. Helt sinnessjukt. Ja, oh, nej men... så nu är det bara att vi... Nu ska vi köpa mat. Nu ska vi gå och köpa hamburgare. Fy fan vad gott. Alltså på sätt och vis kan jag typ inte förstå att jag inte har förstått. Men samtidigt så har ni dolt det så jäkla bra. Hur skulle jag ha förstått? Mm, nej, såklart. Gud. Så, ja. Det känns helt galet. Nu fick ni följa med på den grejen också. Oh, jag är så stolt över Robin att han har liksom filmat och typ vloggat ett intro och grejer. Hur sjukt är det? Ja, men du tycker om att ha kvar grejer liksom. Så tänkte jag då filma så mycket jag kan och hinner och sådär. Ja, det är så snällt. Så att, ja. Helt sjukt. Och jag började ju den här dagen med att bara, idag kommer bli en så bra dag, jag ska på spa. Alltså, du har haft det bra på spa. Jag har haft så sjukt bra på spa. Men det var bättre när jag kom hem. Mm. Ja. Nu är det enda som är kvar att prata barn. Mm, exakt. Det var så här jag firade in att jag gick in i vecka 36 alltså. Inte med spa. Nej. Nej, exakt. Baby shower. Åh, nej. Jag är fortfarande chockad. Jag satt i typ första timmen och skakade. Mm. För jag var så chockad. Mm, ja, jag var så nervös också. För att allt skulle gå bra liksom. Och att alla skulle vara på plats och hela den grejen. Ja, det måste ha varit stressigt. Men det var så många som kom. Ja. Från överallt. Från Örebro, från Köping. Mm. Alltså... Ja, det är så schysst att alla kunde komma hit och sådär. Ja, helt sjukt. Men ja. Yes, now it's done. Det är det sjukaste. Jag kommer vara så trött efter det här. Ja, jag kommer däcka. Men jag är fortfarande adrenalin. Men nu ska vi köpa mat och bara zona ut lite igen. Kul att ni ville följa med den här resan idag. Så ja, tack för att ni kollade. Tack för att ni kollade. Hej då. Hej då.